Jag jobbar i hälso- och sjukvården. Jag heter Maria Johansson och är arbetsterapeut. Jag har roll som utvecklingsledare på Kulturum. Kulturum som är en mötesplats för just lärande och förnyelse. Vi lär oss någonting varje dag, genom hela livet. Det kan handla om ett eget lärande. Det kan handla om att bidra med erfarenheter och kunskaper för att skapa ett lärande tillsammans med andra. I det här kapitlet, kapitel 15, samskapande för ökat lärande inom hälso- och sjukvården, är fokus på just lärande och samskapande. Vi ger en inblick i olika teorier kring detta och också flera praktiska exempel. Kulturum har lång erfarenhet kring just samskapande och lärande. Samskapande kan handla om ett lärande för min egen hälsa, för att kunna ta hand om min egen hälsa. Och vilket stöd jag kan få för detta som invånare eller som senior. Utifrån så delaktig jag vill vara eller utifrån de förutsättningarna som jag faktiskt har. Det är vår gemensamma övertygelse att samskapande och ett gemensamt lärande i verksamheterna främjar en ökad vilja att förbättra hälso- och sjukvården med patienten, senioren i främsta rummet. Vi hoppas att detta kapitel kan inspirera dig till att bli nyfiken på samskapandets betydelse för den äldres hälsa.